Fem i radier bingo. Åt något håll. Då är det bara att säga bingo tydligt och klart. Kan ni säga det? Bingo! Om vi ska säga tack när jag säger ett nummer. Hör ni oss eller är det någon koma? Finns tekniker uppe som inte skruvar in rattarna? Hör ni oss? Men vi ska hålla på till tre så vi måste dra ut på det lite. Bingo mellan ett och tre, har ni hört så dumt? Va? Yes. Kära homofiler och andra halta och lytta, hjärtligt välkomna ska ni vara till Drugbingot. Eller som vi kallar det, i en annan del av Silja Europa. Det är roligt att se så många syndrom samlade på en och samma plats. Det tycker vi är kul. Då kör vi. En enkel sexa. Eller kanske en nia. Ta på det och. Trea, tjua, trettio, tjua.